Jag heter Åsa Dahlstedt och jag är Medeltidsmuseets sömmerska. Och idag så ska ni få följa med mig till museets syateljé. Så följ med här! Ja, nu är vi i museets syateljé. Och jag har tänkt att berätta om vilka olika delar en medeltida särk består av. En sådan här, en särk, är en underklänning som kvinnor bar närmast kroppen under sin ylleklänning. Och här har jag lagt upp de olika delarna som en särk bestod av. Och man vävde tygerna i smalare bredder än vad man gör idag. Så att det här är ungefär den bredden som det hade, 60 cm. Och det ligger väldigt mycket arbete bakom att få fram det här tyget. Så man har odlat linet, man har spunnit tråden, man har vävt tyget. Så därför så vill man använda det så ekonomiskt som möjligt och få så lite spill som möjligt. Så att här har vi då framstycket, och här så har vi bakstycket, så att här är alltså framstycket på särken och här är bakstycket, så det är fyrkantiga bitar, och sen har vi också triangulära bitar, kilar, för att få så lite spill som möjligt. Och framstycket och bakstycket gjorde man oftast i en enda lång del, att man bara klippte ut ett hål för huvudet här. Man hade inte den här axelsömmen som jag har behövt göra, för jag har utgått ifrån ett modernt bredare tyg. Och sen för att få gångvidd plagget så behöver man kilar. Så man syr i en kil i fram, en kil på vardera sidan och en kil i bak. Och då utgår man ju först ifrån ett fyrkantigt tygbit. Då får man tänka att den fortsatte ner här då, så har man klippt av den biten. Och sen så ritar man upp sina kilar och klipper ut dem. Så att en, två, tre kilar. Men så behöver vi ju fyra kilar. Och då tar man de här bitarna som man kan tro är spillbitar. Men det är det inte. För de kan man lägga ihop så här och sy ihop här. Så har vi en fjärde kil och har inte slösat med våra tyg. Så där. Och sen här så har vi då ärmarna. Och som ni ser, de är helt raka upp till här i överkant. Och de syr man fast emot fram- och bakstycket här. Precis som man gör på en modern t-shirt. Och sen så har man de här små bitarna som jag strax ska visa vad de används till. Så att här ser ni då resultatet, att det blir en väldigt rak söm här. Och sen så här så har vi då den lilla ärmkilen som är en väldigt viktig del av särken. För att genom den så får man nämligen rörelsevidd i ärmen. Så att man kan röra armen upp och ner och fram och tillbaka när man arbetar. Så att det är då den här lilla biten som man ska sy fast där. Och det kan ju vara det klurigaste när man ska få till sin medeltida särk på ett snyggt sätt.